välkomna till en ny video. Förlåt för dåligt ljud. Men jag tänkte visa hur jag gjorde mitt slime. Det fick. Men det är lite sticky då. Det ser ut så här. Som ett vanligt slime. Och jag ska typ, nu ska jag bara göra jag vet inte vad. Men jag ska göra hela i lite mer slime i detta i det slime. Och då börjar jag med att hälla i lim i en skål. Inte jättemycket. Och sen så tar jag raklödder och häller i lika mycket som inget ska det vara. Och jag på måndag ska jag och min syster till stan och köpa lite mer raklödder och lim och sånt. Och jag kommer tillbaka när jag har lite mer raklödder och blandar och sånt. Så ja. Så nu har det blivit bra och jag har börjat lite bra. Jag har lite i en droppe liquid skin och det ser ut så här. Det tittar nu ser ut så här. Fast så här. Och jag gillar inte att bli kladdig om händerna. Så nu har det typ blivit bra. Så jag tar i det här slimet. Så vi kör. Så. Jag brukar göra det här för jag vill ha ett stort slime som är bra. Det här är redan bra. Bullshit. Bullshit. Så det är klart. Och nu ska jag bara blanda. Och nu ska jag bara blanda ihop det. Så nu har jag inte nu har jag blandat ihop det. Och för att inte få det så sticky så kan man ta lite eller inte så mycket. Jag tar då sådär. Det här var bättre ljus. Sen blandar jag. Så jag vill vinkel. Nu ser ni i alla fall slimet lite mer. Och det pokar i alla fall. Inte just nu. Ja. Aj, jag har ont i nacken. Det är inte lika mycket stickor, men det är rätt. Jag gillar typ lite stickor. Annars är det inte